Ja. Ska jag vara i sig. Så det är kaos på Liseberg idag. Det är, jag har fyllt den första som väntar vid kassan. Ja, det är en grön lampa på den här. Jep. Så. På alla första. Det är kaos där. Men ja. Om 10 minuter öppnar de. Så vi ses. Hej då.